Hejsan. Då har jag gjort lite kort igen. Denna gången med samma tekniker, material och steg som jag använde till min andra sida i serien Art Journal för nybörjare. Denna. Det jag fick tänka på var ju att förminska ner. Så hjärtana gjorde jag mindre. Rutan här bak gjorde jag också lite mindre. Men annars är teknikerna, materialet, samma som på min sida. Jag stämplade lite trevliga stämplar jag har haft hur länge som helst. Och de tre är jag väldigt nöjd med. Sen så tänkte jag testa en annan servett. Och då tog jag blå. Och här har jag stämplat vänner för alltid. Och här är samma stämpel som jag använde på den svarta, fast jag tog den i blått. Som passar bra till servetten tycker jag. Jag har en video där jag visar hur jag har gjort min sida. Där jag pratar och förklarar vad jag gör. Det är video nummer 2 i serien Art Journal för nybörjare. Jag har redigerat ner den videon till en sån här lite mer kortare variant och snabbspolning, och jag skriver text istället för att jag pratar. Men fortsätt gärna titta på den kortare varianten som följer nu. Thank you.
Jag hoppas att ni blev inspirerade att själv göra lite kort med tekniker och sånt som man egentligen använder på sina art journal-sidor. Detta var vad jag hade att visa er idag. Tack för mig. Hej då!